Jag tänkte visa den här. Det är typ en ram. Fast det är plast på. Och det är lösat. Det fick man i McDonalds. När jag var där och köpte en Happy Meal så fick jag den. Och den sån här gången. Ja. Och i medföljes kommer den här. Och den här. Det är på samma. Om jag tar polisen på den så har jag gjort denna. Jag kommer inte visa alla, jag har gjort 10 stycken. Men jag kan visa min bästa. Ja, och om man inte nu vet hur exakt stor de ska vara, så tar man den som medföljes. Den. Rycker av den, flyttar ut och man stoppar in dem där. Så, jag stoppar den nu. Och sen så blir det så här, sätter vi tvätten för där. Igen. Och sen på baksidan så finns det en grej där. Då trycker man bara in färdighet som kött. Fast det här inte är bra. Jag tänkte på den till. Ja! Och jag fattar inte varför jag inte kan prata. Men om man inte vill göra, jag är typ höja bröststånd. Eller vad det är så. Ja, och om man inte vill göra sådana så kan man vänta, ta sin bil. Flytta ut den formen. Ja, jag kommer. Okej. Ursäkta mig, jag hittar inte. Kan man typ ta en tidning, klippa ut dem i typ av punkten, klippa ut det i den formen. Lägga ut. Ja, hej då. Prenumerera gärna, gilla video eller kommentera. Och kommentera om ni vill att jag ska göra mera videos. Och min Lisabel, om du kollar på det här, jag är ditt fan.